Det är fredag och det är dags för Metro Esport Magazine. Och jag sitter här i vanlig ordning med Linda. Ja. Vi har båda tofsar i håret idag, jag tänkt på. Eller hur? Jag kände att jag ville matcha dig liksom. Det var det som jag tänkte fråga hur du tänkte när du la upp det. Det var precis så. Jag ville bara känna mig lika fin som dig. Ja, du har lite längre hår dock. Jag har en bit kvar att jobba det kommer. Med det. Jag kanske kan komma ikapp. Du, är veckan som har varit, kom ihåg nu, inte privat utan sportmässigt. Nej, just det. Jag såg direkt att du tänkte på mindfulness och de här grejerna. Mindfulness. Jag kommer få äta det där i hela mitt liv. Nej, men det har varit ganska mycket faktiskt den här veckan. Det har varit 1 april och mycket gossip och det är det vi ska komma in på. Har du någonting förresten från Dota? Nej, jag har inte kollat jättemycket Dota den här veckan, men det är ju Dota Asia Championship som vi pratade om förra veckan och vi hade Liquid, EG och VP som kom vidare från slutspelet i EU-lagen. Så mycket har jag koll på det liksom. I övrigt vet jag inte så mycket. Nej. Oinsatt allmänt, det är påsklovet. Jag måste tänka på barnen. Precis. Jag har ju påsklov för mig att spela WoW. Så 72 timmar liksom. Äter du påskanpassat godis då? Ja. Fast inte de här sockrade äggen, de är så jäkla äckliga. Du vet vad jag menar, de här lösvikt, de är riktigt nästa. Är de inga? Jaha, nej, de nej, jag menar chokladäggen, ja, såklart. Men det har varit en del både tråkigt och roligt till att på sig. Kanske mest tråkigt. Olof Meister liksom lägger bössan på hyllan en lite tag. Jag tror att det, alltså, väldigt dåligt datum att gå ut med en sån nyhet. Ja, helt klart. Och det var jättemånga som frågade, för det var ju på 1 april. Ja. Anledningen var ju att det var någon sån här rosterlockregel. Jag tror det varje vecka det lockas för jag tror det var ESL Pro League, inte 100. Men i alla fall så de var tvungna att gå ut med det datumet. Okay. Det var liksom sista minuten. Och Exist från NIP som också varit liksom bänkade ett tag där. Hoppar in så länge, men det är bara, det verkar bara vara preliminärt liksom tills. Jaha, ja. Inte fast. Det var lite personliga liksom, anledningar varför han ville ta en litet break där. Så att han kommer antagligen komma tillbaka och yttrade sig också om att så här, Face har varit liksom, superbra och hjälpsamma. Men vad är det som är grejen? Varför slutar han? Vi vet inte, det är personal reasons. Liksom. Nej, jag har tyvärr inte det. Men det var det. Så det blir intressant att se liksom, hur det kommer att te sig, hur Exist tar den rollen där. Mm, definitivt. Och sen pratar vi ändå om aprilskämt. Jag vet inte, blev du lurad i? Jag gjorde faktiskt ett aprilskämt själv på min Facebook-sida där jag rekommenderar folk att ha honung i sitt skägg för att få bättre fyllning. Va, jag såg det och jag tänkte, ja, men det kanske, alltså det makes sense. Jag tror att det sense. Kanske skulle kunna funka, att någon gick på det, men det är ju ingen som kommer erkänna det efterhand. Nej. Men inte så e-sportrelaterat, även om ett bra skägg säkert kan göra det bättre. Det var ju två ganska roliga grejer. CSGO skulle komma till PS4 i 4K HD-upplösning. Okay. Och den gick jag lite på, för jag såg den snabbt. Och då tänkte det är inte helt orimligt. Nej, men alltså, FPS. Nej. Ja, jag vet inte. Och sen var det Fortnite, den där bussen man åker i, du vet, när man ska liksom hoppa av. I PUBG är det ett plan, men i Fortnite är det en liksom partybuss. Den skulle komma ut som drönare, så att man kunde själv styra en sån här självbuss. Liksom. Det var ganska roligt. Partybuss, använder du det termen? Den heter så, The Partybuss. Heter den så? Ja, det heter Partybuss. Jag måste spela mer Fortnite. Alltså. Jag känner ingenting. Jag trodde att du bara var ute, att du var lite töntig liksom och sa partybussen, men det var du inte. Men det är de två aprilskämt jag kände så här. Jag letade efter aprilskämt på Twitter. Jag hittade inga. Jag kanske är för naiv. Jag kanske gick på dem. Det var inte så många som, alltså, det började bli så uppenbart. Det var mer hårdvaruföretagen, vet jag. Typ Razer gjorde någon. Var det Razer som gjorde? Är det någon som så skulle göra någon ampull med typ du dricker den så får du mindset så här, som en. Aha. Du kan gå in i spel. Alltså det jättekul. Trodde jag var på riktigt. Va? Ja, riktigt? Fast jag läste inte så noga. Det stod typ så här, du kan välja RGB, din egen RGB liksom. Aha, belysning, nej, och grejer. Alltså, hade jag förstått att det var ett skämt. Ja, förstås. Jag tror också det. Du, vi har lite mer fails med oss. Vi bad ju att skicka in lite klipp förra veckan och det här failet hittar vi till veckans linje. Daimyo, look, we got a possible win. Sen, Ninja. Spela direkt utan registrering och få vinsten på banken inom 5 minuter. NinjaCasino.com. Now we need to go to the point, but you really need to go to the point. Just go now. Right side. I'm gonna use fire.
Fattar du vad som händer? Du är jag är jätteoinsatt i Overwatch. Så när jag tittade på det här klippet första gången så försökte jag leta efter vad det var som var så snyggt och bra med det. Och jag hittade inget, så på ett sätt hade jag ju rätt då. Jag tycker det var ganska skönt att inte ha det här, wow, vilket play. Nej, liksom. Kanske inte. Så det är lite roligt där, att det var väl lite, det var en god tanke liksom, men... Det är som det roligaste med det här klippet är att jag kan känna igen mig. Han är så här, ja, men vad fan, nu ska vi gå till sajten, nu kör vi, det här kommer vi ge. Och sen bara gör han bort sig. Det är precis så som det är när jag spelar. Exakt så. Man ska försöka få det att se bra ut, men det blir inte så bra ut. Nej, ja, men sånt händer alla. Du, vi har ju sällskap idag, faktiskt. Yeah. På tal om folk som ser bra ut, det var därför jag kom att tänka på det. Han står ju här bakom med sin vackra röda basker. Ska vi släppa in honom på scen? Ins! Välkommen ins! Det har varit jättekonstigt. Ja, välkommen ins! Välkommen ins! Tackar. Tjena! Tja! Hur är läget? Jo tack, det är bra. Hur är det själva? Det är bra. Toppen. Oskar Holm, en legend bland legender. Berätta vart du kommer ifrån och vart du är. Eller bara säga vart men jag har hållit på med e-sport ganska länge. Jag började egentligen redan 98 när jag laddade ner första StarCraft. Och sen försökte jag gå pro i det. Det gick sådär. Så jag bytte till CS istället. För det kändes lite enklare att gå pro i, helt enkelt. Så spelade jag som proffs i princip från 2004 till 2009. Först i NIP och sen i Fnatic. Men bland annat lagkamrater som Khan, Forest, ja, Hiton. Och Hiton och Pott i NIP i början. Så, ja. Vad gör du nu för din? Idag så driver jag ett agentbolag inom e-sport. Representerar bland annat Brollan och Emilia Hult och ett gäng till. Så det är jättekul. Försöker dra in lite... sponsoravtal och hjälpa dem med kontrakt och se till att de inte blir lurade. Och, måste finnas en ganska stor värld där, gissar jag på. Ja, absolut. Det gör det. Det känns som att det är väldigt många unga idag som... Man vill ju inte hålla på och läsa kontrakt och leta klausuler. Och, sen är det också svårt att jaga sponsorskap med företag om man är 18-19. Och det är svårt att snacka med de här äldre gubbarna som aldrig har spelat spel någon gång i sitt liv. Det är rätt svårt att förklara vad e-sport är och sådär för dem. Så det är väl det jag gör på daglig basis. Jag kanske ska höra om mig till det privat. Ja, det är bara att hitta, kan vi se. Men hur kom idén upp liksom, att så här, men nu gör vi det här? Nej, men i och med att jag själv har varit spelare och man själv har blivit lurad av diverse turneringar och lag och massa pengar som man inte har fått och allt det där. Så känns det väl som att man behöver någon som skyddar spelarna lite. Sen tycker jag det är kul att jobba med också unga folk som spelar idag. Det är jäkligt rewarding. Så. Alltså. Ja. Fint. Alltså den här basken, är det ditt... Berätta om det. Kan vi få en fråga som bara handlar om din baske? För jag gillar den. Den är väldigt snygg, men berätta om den. Ja, nej, men det började ju egentligen... Jag började på med den någon tävling i NIP i början. Nej, och så sen, länge sedan. Ja. Och sen blir det lite min grej. Jag var ju relativt okänd så här semi-elit i Sverige eller när jag blev inplockad i NIP. Och då blev det en jäkligt bra grej för mig. På tävlingar så kände alla igen mig och man gjorde grejer för företag. Och vet, alla kände igen en i och med att man hade den här. Sen är det bara fortsatt. Så det har blivit mitt signum så att säga. Men det har varit jäkligt bra för mig. Så man sticker ut lite mot många andra så att säga. Känner du mig naken liksom, när du inte har den? Ja, i e-sportsammanhang. Jag bär ju aldrig privat så att säga. Gör inte det? Nej, jag gör faktiskt inte det. Men jag har alltid på mig den i e-sportsammanhang. Okay. Så det blir liksom som man tar på sig någon Dr. Disrespect förklädnad. Liksom. Men jag tycker jag aldrig sett det utan den. Liksom. Det känns så konstigt. Nej, men vi träffas ju inte så mycket privat heller. Det är ju mest i e-sportsammanhang. Så är det. Jag tänker att du äter och sover liksom skiter med det. Ja, skiter. Okay. Ja, men det är egentligen många som frågar mig när jag sitter hemma och spelar CS. Alla man möter, du vet, så här på Faceit och sådär. Har du på dig basken nu? Det är bara okej. Okay. Jag säger bara, det är klart jag får den. Tröttnar man inte lite på det alltså, någon gång liksom? Nej, jag tycker det är roligare att folk känner igen en gammal relik än att de helt har glömt bort den. Så det är väl roligt i alla fall. Saknar du att lira? Ja, men det gör jag ändå. Det var ju själva resemomentet. Det var ju som en dröm när man var 18-19 och får resa runt med fem andra grabbar som hade samma intresse världen över och spela. Och sen saknar jag självklart tävlingsmomentet där när man sitter och spelar på nätet. Bara, jag spelar ju en del nu bara för skoj. Man får ju aldrig den här presskänslan att man är nervös och måste prestera. Alltså, den känslan saknar man ju. Men det är för långt tillbaka då tyvärr. Folk är för bra. Du, vad var det som gjorde att du la av? Det var väl lite olika anledningar. Men en anledning var att jag började spela poker på heltid.
blev jäkligt bra på det. Vilket gjorde att, jag menar, vi spelade ju på den tiden. Det är klart att vi hade lön och sådär, men vi tjänade inga stora pengar som proffsen gör idag. Så det är klart att det var ju svårt så här, att lägga undan pengar för framtiden och köpa lägenhet och allt det där. Det var ju svårt när vi spelade. Och sen var det också att på min tid så... Man blir inte behandlad som en stjärna av turneringsarrangörer och sådär som man blir nu. Man bodde ju ofta på ett kassahotell, och, vilket gör om man reser så mycket som vi gjorde, så det blir slitsamt efter ett tag. Och sen höll ju den vevan, CS var ju lite på decline innan CSGO kom, och det var frågan om hur det skulle bli, om det skulle bli pro model eller om det skulle bli source. Eller, vilket gjorde att många slutade. Och jag tappade motivationen och tyckte inte det var kul längre. Då blir man ju också dålig när man inte orkar spela någonting. Så det var en kombination av faktorer kan man säga. Men det är ju, vilka är det som är kvar? Det är Forp som är spelar Forest och så känner jag Taz och gamla Moskva. Taz och Neo är ju kvar från när jag spelar och så Forest då. Så sen Get Right kom in i princip precis efter. Ja, just det. Så det finns ju några gamla kvar här. Men jag menar, kollar man på dem idag så... Ja, det är väl bara, tycker jag, Forest kanske som i alla fall på senare tid har hållit riktigt bra nivå. Mm. Jag menar, varken Neo eller Taz, eller, de är ju långt ifrån vad de har varit, så att säga. Ja, det är klart. Det men om Inska sätter ett bäst före datum på en CSGO-karriär här och nu, hur gammal får man bli innan det är kört? Nej, men jag tror att man kan vara väldigt gammal, men då gäller det också att hålla motivationen uppe så att man orkar träna så mycket och verkligen vill vinna. Och det tror jag är väldigt få som kan klara. Men kan man spela fotboll på världsnivå tills man är typ, vad var Ryan Giggs där i United, var 38 eller något när han slutade. Ja, då kan man spela CSGO, så det har inte med det att göra. Det är nog mer motivation och att orka träna liksom. Men skulle du vilja vara, om du fick välja, skulle du vilja vara proffs idag, alltså i CSGO liksom, exakt här och nu idag, eller är du nöjd med det din karriär för? Nej, men det har varit kul att köra ett halvår. Ett halvår? Ett halvår. Varför sen, ett halvår? Nej, men jag tror då att jag hade lite tröttnat på det ganska fort igen. Det är klart, liksom, jag romantiserar ju när man åkte på resor och tävlingar. Så när man sitter där på servern och ska gå igenom smokes, då tror jag inte jag har haft så mycket motivation till det faktiskt. Nej. Man gjorde kanske inte så mycket sånt förr. Alltså, Det var ju lite mer latchor. Det är klart vi gick igenom taktiken, men det var ju mycket mer att åka och resa och man gick ut och kröka innan tävlingar. Alltså, det var ju, alltså, det gör man väl fortfarande. Ja, men inte alls på samma nivå. Finns inte utrymme till det? Nej, nu är det mycket mer seriöst. Då var det ju mer... Och i och med att vi också var så bra och i toppen, så behövde man egentligen inte träna så mycket, för det kom ju inga så här utmanande lag underifrån. Idag är scenen så jämn, så om inte ett lag som exempelvis NIP presterar på topp, så kan de ju torska mot vad på pappret är ett skitlag. För alla är så pass jämna då. Ja, Sverige var ju världens bästa nation förr. Alltså, nu är det ju väldigt absolut, jämnt. Absolut. Hur ratar du svenskarna internationellt nu som CS-nation? Vi är ju såklart, tycker jag, fortfarande en nation som är där uppe. Sen idag börjar det ju mer bli att man spelar som FaZe gör, att man har lite mixade lag och sådär med olika nationer. Men det ska bli kul att se hur bra NIP är nu. De har ju varit ganska bra online lately. Och sen självklart har ju Fnatic varit helt outstanding på sista tid, så... Jag tror det är svårt att dra för stora växlar. Det går ju perioder där. Och jag menar, vilka som är bra och vilka som är dåliga. Och man kan ha CS så pass jämnt spel, så man kan ha otur rätt länge utan att man egentligen behöver säga att folk är dåliga. Det kan bara vara svängningar liksom. Men du har ju varit med i båda lagen. Vilket hejer du på när det väl kommit till biten? Förlåt. Vad taskig fråga. Jättetaskig fråga. Jag gillar den. Nej, men just nu så jag är väldigt nära vän med Kahn fortfarande då, som aktivt jobbar i Fnatic nu, så det är klart att jag kanske hejar på dem mer idag. Det var också det sista laget jag spelade. Självklart så känner jag ju ett par av min NIP också, så jag vill ju att det ska gå bra för bägge. Ja. Det är jobbigt, för du har ju Forest på ena sidan och Kahn. Precis. Sen är det ju kul att det går bra för Sverige, såklart. Ja, jag ska inte hänga ut det för hårt. Någon som vi kanske ska hänga ut lite grann efter den här veckan som har varit, det är Mr. Sarkis, som tyvärr har satt sig själv rejält på pottkanten. If you think that you spy private casting, let me tell you a fucking story. I have gone 50% and I am the best in esports. Wait till I go 100% fucking nigger. I mean, what?
Ja, det var en av grejerna som han sa. Det var ju lite mer saker också som kom ut där. Vad jag förstod så fyllde han år och tog sig några glas. Och, ja, några för mycket. Några glas för mycket. Både använder det här N-ordet som vi hörde där. Och sen så handlade det väl också om... hjälp mig. Ja, det handlar alltså, det inte om att han sa... Det var ju en dispyt med... Det finns ju en skvallig journalist, Don Hatchie. Så de har inte gillat varandra på ett väldigt bra tag. Eller ja, de har stört sig på varandra. Och två andra klipp som hamnade väldigt högt upp på sociala medier i just det här avseendet var ju att han bad den här personen ta sitt liv och han skulle alltså fira det och vara helt. Och han flippade ut totalt mot den här journalisten liksom. Så att, ja, som du säger, han satte väldigt mycket på postkanten. Mm-hmm. Utan att prata kanske så specifikt om det här, om vi tittar på gaming-scenen bara 10 år tillbaka så har vi ju fått en mycket mer seriös sida av den som jag tror att det är positivt. Är det farligt idag? Är det lätt att man hamnar i det här läget? Skulle du kunna hamna där? Nej, men jag tror idag när det har blivit så seriöst och folk är mycket mer publika och social media fanns ju inte på våran tid. Så det är klart att man får ju passa sig väldigt mycket mer idag vad man säger. Och det är klart, det här är ju oförsvarbart såklart att säga det. Sen kan jag väl tycka att på Twitter och andra social media att vissa grejer, nu säger jag inte kanske specifikt om den här incidenten, men generellt kan jag tycka att vissa sådana här snedsteg får helt orimliga proportioner. Och framförallt så tycker jag att det är väldigt många som själva försöker skapa sig poänger genom en sån här skandal. Det gäller ju inte bara gaming och e-sport, men det är väldigt vanligt här att folk själva försöker skapa poänger och vinna någon form av cred beroende på hur man kommenterar en sån här grej då. Och de kan jag nästan känna att jag hatar ännu mer. Men jag undrar varför? Alltså varför flippar alla över liksom? Alltså så mycket, även hur mycket man dricker kan man väl inte flippa ut så? Eller liksom... Alltså, jag kan på något sätt också relatera till att det är lätt hänt att man faktiskt säger någonting som man inte menar. Och problemet med att vara en streamer eller en personlighet så där, det är ju att allting kommer att finnas klipp på. Allting kommer att behållas. Mm. Alltså, du får ju inte en chans riktigt som en vanlig Svensson som sätter sig vid bordet och säger det här ordet och sen säger förlåt. Nu tog det visserligen 2 dagar innan han ens kommenterade på det så att... Han kanske hade sig själv lite att skylla i det där, va? Men nog känner jag av det här också. Shit, vad har jag sagt nu? Jag har gjort bort mig nu. Liksom, blir det här en vård? Liksom, nej, men nej, är man så pass stor har det inflytandet som Särkist har i scenen, då ska man ju vara medveten om det här. Och verkligen. Då ska man inte göra såna här grejer. Det är ju en del av att vara honom också. Mm. Så han borde ju självklart ha tänkt både 3 och 4 gånger på att aldrig... någonsin säger någonting sånt här. Men om vi skulle på nya scenariet att han säger det här och direkt efteråt så säger han herregud vad sa jag? Jag ber så mycket om ursäkt. Det var över gränsen. Jag ber om alltså förlåt mig. Är det okej då? För att på något sätt så känns det som att jag tror inte att det hade varit okej då heller. Nu bara hittar jag på. Nej, det är ju klart att det är aldrig okej. Och jag tror han, i och med att det dröjde nu ändå 2 dagar tills han kommer något så har han nog funderat flera 1000 gånger på hur den här ursäkten ska se ut. Och jag vet inte. Jag tyckte att lägga ut en sån här superlång harang som ursäkt. Det blir snarare värre. Det blir inte bättre. Jag tycker bara att han borde lagt ut någonting kort att och så livet att äta liksom. Men typ såhär, jag skäms liksom. Jag typ tar en paus nu och tänker igenom mitt misstag. Det hade ju känts mer liksom godtagligt. Nu kändes det snarare som att han, du vet, verkligen var såhär superutstuderad ursäkt. Vilket känns också kass när man säger en sån här grej, tycker jag. Mm. Men du var ju med under Gamers första säsongen som coach, eller hur? Var det Team Red? Jag antar att det var... Ja, precis. Hur kan du visa det? Eller hur? Weird. Nej, men för då var det ju också en liten skandal, eller hur? Ja, det var i princip exakt samma grej som hände här. Grejen var väl då att det var ju heller inte riktat åt någon person. Nej. Vilket det kan man ju debattera om det är bättre eller sämre, men på något sätt, jag vet inte, det var ju inte bra heller såklart. Nej, men det löste ju, alltså, han fick väl någon avstängning eller hur? Ja, produktionen blev avstängd på Twitch och han blev väl avstängd i 2 dygn och fick inte sitta framför datan, så han fick bara sitta i ett hus utan mobil och utan dator. Så det är klart att han alltså det är väl en schysst straff. Ja, som en lång kvarsittning. Ja.
Men är du aktuell någonting i den här säsongen som var precis nyss? Var du med? Jag har hjälpt bolaget bakom Gamers säsong 2 en del och konsulta lite åt dem. Mm. Men för hela konceptet, alltså gamers-konceptet, det bygger ju lite så här gräsrot liksom. För om man går tillbaka till det här Sverige som nation och liksom ses, hur ser det ut i Sverige? Men har vi så mycket talang? Eller liksom? Ja, men vi har faktiskt jäkligt bra spelare tycker jag. Och gamers är väl, det är väl ett litet format som är tanken att man ska kunna ta sig från en form av semi-elitnivå och bli lite känd och få spela ett bra lag. I det här fallet blir det ju Fnatic Academy då. Mm, just det. Så vilket är en jäkligt bra chans. Jag menar, det är väldigt svårt idag att ta sig igenom den här Faceit-circuiten eller på andra plattformar. Det är sjukt svårt att komma någonstans. Och alla spelar bara för sig själv, alla baitar, alla tänker på KD, alla vill bara individuellt synas så bra som möjligt. Och i och med att CS är ett lagspel och man har lite olika roller i laget så är det ju väldigt svårt. Men du, nu är det jättesugen på att fråga dig, för att det finns ju, som du säger, en hel gäng som säkert har talangen. Vad skulle du vilja säga till de människorna? Alltså, vad handlar det om? Handlar det om att söka upp folk och spela som lag? Eller, om du fick ge några tips liksom för de här som du vet, det finns talangen men de har inte nått hela vägen och de har ingen basker så att de syns heller. Liksom. Vad ska de göra? Nej, tyvärr så finns det inte så mycket att göra annat än att försöka ta sig in i så många kval som möjligt. Försöka göra det. Någonting är väl att jag tycker folk kan kanske vara lite ödmjuka, försöka vara trevliga mot folk. Mm. Det är jävligt många som är väldigt toxic trots att de är duktiga och inte tänker på att det kanske följer dem längre fram. Framförallt när man kommer, eller när ett proffslag kikar på, det finns så många som är bra. Mm. Då kanske det är en sån grej som väger in lite. Man ska ändå orka och resa med den personen väldigt mycket och bo på hotell och styra upp saker utanför spelet. Var snäll. Man är stor, måste man vara snäll. Tänk på det där ute nu. Ja, det är ju lite töntigt råd kanske. Jag tycker inte alls att det är töntigt råd, för du berättar utifrån ditt perspektiv och det är oerhört intressant. Tack så mycket för det. Jag tänkte vi skulle prata om att CS håller på att dö. Visste du det? Jag vet inte, men jag vet någon som tänker så. Ja, vi har lite insight här från Shroud. What do you think of the new CSGO update where skins take a 7-day ban every time you trade them? That's the stupidest thing they've ever done. They're gonna kill Counter-Strike with that. Counter-Strike revolves around skins. And if they make that 7-day trade ban after you trade, they're gonna kill their own game. They should not do that. I know what they're trying to do, and they're trying to stop gambling, they're trying to stop all that shit. They're trying to stop all those bots. It's part of the game now, okay? Just accept it. Stop. You're fucking your game over by doing that. By trying to fight the bots. Fight the gambling. Just let them do their thing. Okay? You can try to fight them in a different way. Don't fight them by fighting the whole community at the same time. You know? They're literally fighting everyone right now with that 7-day ban. Kanske tog i lite när jag sa att säga, men han är ju ganska hård på. Vad har du att säga om det, Heinz? Nej, men jag tycker Shroud har väldigt mycket rätt. Och hela ekonomin och ekosystemet i CSGO handlar ju om skinsen. Mm. Och det är det som alla kids gillar, skins, och är helt galna. Så det är ju fel sätt tycker jag att hantera det här. Sen, det är klart att jag menar, de förlorar väldigt mycket pengar på de här tredjepartssidorna och gamblingsidorna. Och det är ju väldigt få av dem som känns seriösa. Mm. Men det måste finnas något annat sätt som man kan reglera den här gamblingmarknaden på. Exempelvis skulle man ju kunna ge ut någon form av spellicenser så som spelbolag har på riktigt. Att men ni har rätt att ha gambling om skins. Just det. Då hade du kunnat reglera det något snarare om man gjorde så. Men att bara banna så att det blir trade ban 7 dagar tror jag kommer bli sjukt dåligt för hela CSGO. Men då låter det som att du håller med han om att det är ett, eller du håller också med om att det är ett problem det här med gamblingen. Ja, men man fattar ju dem när det här skinsen kom, så var väl mycket strul med ett kid som snodde föräldrars kreditkort och satte in pengar och det blev mycket misär kring det och jag menar, det finns ju ingen, de här skin gambling sidorna som kodade av någon ryss som ligger på konstiga ställen, det finns ju ingen form av reglering där. Nej. Och det är ju hur lätt som helst för de bolagen att bara lura alla användare och ta massa pengar emellan.
Men sen göra folk spelberoende, alltså så här kids blir det är ju väldigt spelberoende det här med skins. Ja. Det är som vilket spel som helst. Jag tänker att det är lite tråkigt att tänka sig att det är så viktigt med skins, man kanske måste acceptera att det är det. Jag menar CS som e-sport skulle ju egentligen inte påverkas alls av skins, men som du pratar om det så är det nästan fundamentet för att det ska fortsätta fungera. Nej, men om du tar en annan sport som fotboll så har du förbjudit all betting på fotboll. Hur många har det varit som kollar på matcher då? Mm. Det är ju en väldigt stor del av det i alla fall. Så istället för att motarbeta bara så kan man väl göra någonting, reglera det på ett bra sätt. Just som minimerar det. Att folk blir spelberoende och allt det här. Sen kommer självklart folk bli det ändå. Men hur funkar det? För man bettar typ vapenskins på ett lag ska vinna exempelvis. Så som man gör som du säger med fotboll och andra sporter. Eller fast här bettar man en game-grej. Kan inte då de här bettingbolagen som finns med Betway och Betplan, alla de här som har e-sport odds, kan inte, som du säger, kan inte bara de liksom... Ja, precis. Problemet är ju det att de som vill sköta allt på pappret och enligt, om vi snackar om bolagen enligt svensk spellagstiftning och allt det här, så de vågar inte chansa på att göra någonting olagligt. Och det är ju väldigt oklart hur det ser ut rent så här skattetekniskt med skins egentligen och när företag använder det. Det finns inte riktigt några sådana regler idag. Så det är ju lite otrampad mark. Så jag tror man måste nysta upp det först tillsammans med Valve, hur man faktiskt ska gå tillväga för att det ska bli legitimt. Du har ju varit med ett tag nu. Hur tycker du att CS har utvecklats över tiden? Är du nöjd? Ja, men jag tycker CS är ett skitbra spel nu. Och det kanske är så bra nu som det någonsin har varit. Mm. Tycker de har utvecklat det och gjort det väldigt bra. Jag menar, när jag spelar på vår tid, vi spelade kanske 7 år eller något, eller 5-6 år utan att det kom en update. Gud. Det var hur mycket buggar som helst. Ja. Får man inte slut på taktiker? Jo, precis. Så, någonting som jag tycker har varit roligt är lite nya banor. Det börjar bli väldigt monotont om man sitter och kollar i cash och mirage hela tiden och det är samma lag som möts. Jag menar, Valve kan ju bara anställa några duktiga banmakare och göra nya banor som passar bra för proffsspel. Som borde rotera runt liksom, det har jag hört. Ja, precis. Då kan man ju kanske ta bort mirage ett par tävlingar eller och lägga till någon ny. Det tror jag hade varit roligt att kolla på, för då blir det också lite nya grejer som man kan göra som lag. Du är underbart att ha det här. Ja, verkligen. Väldigt trevligt. Jag har ju sett dig flera gånger och jag har fått ett ansikte på det. Så det var inte det jag skulle säga, men jag har fått en människa bakom det också. Ja, vad härligt. Tack. Hoppas att allt går bra framöver. Ni som är hemma där också, kom ihåg att ni kan fortsätta skicka in såna här härliga clips till oss på esport@metro.se. Så kan ni få ha chansen att bli veckans ninja. Linda? Ja. Har vi gjort allt som jag ska? För jag har varit orolig att jag missar något. Du såg så bekymrad. Nej, men jag är mest bekymrad att jag har slut på inspiration här. Min hjärna, inspiration? Min hjärna liksom inte igång. Men i våren kan du inspireras. Lina. Perfekt, det ska vi se. Ska vi tacka för idag med det på vårt sätt? Det gör vi. Och tack så jättemycket. Ja, tack. Tack så mycket för att ni var med. Ja. Hej då! Hej då!